Kapitel 1 Ingressen 1 I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn. 2 Lov och pris tillkommer Gud, värdarnas Herre. 3 Den nåderike, den barmhärtige. 4 Som allsmäktig råder över domens dag. 5 Dig tillber vi, dig anropar vi om hjälp. 6. Ler oss på den raka vägen. 7. Den väg de vandrat som du har välsignat med dina gåvor, inte de som har drabbats av din vrede och inte de som har gått vilse.